Helena Lindahl, Centerpartiets riksdagsledamot från Västerbotten. På torget i Skellefteå har vi hört Sverigedemokraterna prata. Ja, jag har inte lyssnat så mycket på Sverigedemokraterna, för jag har försökt prata centerpolitik med väljare och EU. Det som jag uppmärksammade, det var att Sverigedemokraterna säger nej till EU, och det tycker jag är både naivt och tragiskt, därför att vi behöver varandra, ensam är inte stark. Vi behöver hjälpas åt när det gäller många utmaningar i omvärlden. Ett exempel är ju klimatet, och klimatet känner ju inga nationella geografiska gränser, utan det är kanske den största utmaning som mänskligheten har. Och sen alla människors lika rätt och värde. Det är en jätteviktig fråga som vi behöver samarbeta kring, och där vi behöver alltså ha en gemensam, mer solidarisk politik för människor som är utsatta. Där tror jag EU kan fylla en jättebra funktion. Och det tredje också för mig är matfrågan, att djur ska behandlas väl och att vi ska ha ett bra djurskydd, och sen även då goda miljölagar och regler. Det har vi i Sverige, och vi vill försöka påverka EU att göra detsamma. Och jag tror att stå utanför EU, då har vi betydligt sämre möjligheter att göra omvärlden bättre än om vi är med och kämpar tillsammans med andra.